Hej, jag heter Martin, jag är ultralöpare. För ett litet tag sedan gick jag i mål på mitt första 100-miles lopp, Hallands Ultra Beach. När man är ute sådär i nästan 30 timmar, då hinner man ju tänka en hel del och dra en hel del lärdomar. Jag spelade faktiskt in några av de lärdomarna under loppet. Så jag tänkte idag dela med mig av de lärdomarna jag drog av att springa 100 miles. Så häng med! Den första lärdomen jag drog var denna. Hur ensam man än känner sig så är man sällan ensam ute på banan. Visst, någon är sist. Men oddsen är att inte är du. Ja, det här var ganska tidigt under loppet faktiskt. Men startfältet hade dragits ut. Och jag hade ingen aning om jag var först, sist eller i mitten. Och visst, någon är först. Men antagligen inte jag. Men någon är också sist. Och det är antagligen inte heller jag eller du. Det är bara en person. Och oddsen är att det inte är du. Så även om du känner dig ensam, så spring på och gör ditt lopp. Och ofta om du bara kör din takt så kommer du antingen komma ifatt någon som har en lite sämre dag än du, eller bli fattsprungen av någon som har en lite bättre dag än du. Ett exempel på det här är när jag försökte uppe på 100 miles på Kullamannen. Där blev jag ju faktiskt till slut sist och är fattsprungen av efterlöparen. Så även när jag var sist så blev jag faktiskt fattsprungen av någon. Men långt innan dess så var jag väldigt säker på att jag var sist. För det gick så långsamt och jag hade varit så långsam in till Råbocka camping. Men jag blev fattsprungen av löpare efter löpare efter löpare innan jag till slut faktiskt var sist. Så även när känslan är att man är sist och man är väldigt säker på det, så finns det antagligen någon bakom som har en sämre dag än du. Så låt oss då gå över på nästa lärdom. Om jag ligger först i en sån klunga, då har jag kartan framme för att navigera. Men ligger jag som nu bakom ett antal, då kan jag ta bort kartan och spara lite batteri i klockan. Bara följa dem och så hoppas att de springer rätt. Ja, att ha kartan framme på klockan gör att den drar extra batteri. Dels måste skärmen rita om sig hela tiden. Och dels så används klockans processor ganska hårt när den ska räkna ut kartan hela tiden. Det gör att batteriet tar slut mycket fortare. Så behöver du inte den, så byta till en annan skärm som har lite mindre uppdateringar hela tiden. Men det här gäller naturligtvis även andra saker. Se till att släcka din pannlampa när du inte behöver den. Kommer du in i ett samhälle där det finns gatubelysning, så släck pannlampan eller dra ner den betydligt om du inte behöver den. Så låt oss gå över till den tredje lärdomen då. Nästa lärdom är planeringen. Att ha en raceplan med olika stationer och kanske tänkt tempo till dem. Nu har jag planerat lite offensivt som vanligt här. Jag tror det finns tid att springa i fatt senare, men ändå. Jag ligger lite efter planen just nu. Men det är inte poängen. Poängen är att ha något att springa till. Jag kan inte ha Båstad som mål. Det går liksom inte. Då blir man tokig. Ja, se till att ha en raceplan. Det är ju viktigt att ha planerat vad som kommer hända under loppet. Visst, det kommer inte bli exakt som du har tänkt dig. Men du är mycket bättre förberedd om du i alla fall har gått igenom banan. Och tänker igenom alla aidstationer och sånt där också. Så du vet vad du behöver fylla på och inte. Och vad du behöver fundera på. Och det är samma med näringsplan. Tänk igenom vad du ska äta och när du ska äta det. Och se till att blanda upp maten så att du har lite olika varianter. Och det är jättesvårt att veta innan vad man kommer vara sugen på när man är ute på lopp och vad man kommer kunna få i sig. Och det får oss in på nästa lärdom. Att inte äta i fatt. Precis som att om man missar en träning så kan man inte träna i kapp. Då har man en träningsskuld sen som man aldrig kommer bli av med. På samma sak här när jag äter. Kan jag inte äta på en bit. Försök inte äta i fatt utan försöka komma tillbaka på den plan jag har. Och bara följa planen. Jag kan inte tillgodogöra mig mer än vad jag kan utan det som är missat är missat. Och sen försöka bara komma upp på banan igen. Det är samma sak om det går långsammare en sektion. Så försök inte springa ifatt det genom att öka allt för mycket. Visst, har du kapacitet och möjlighet så kanske. Men var lite försiktig med det. Försök inte stressa fram det. Utan det som är tappat är tappat. Och har du inte tappat så att du inte kommer förbi ett rep. Så bara exekvera så gott du kan på den plan du har. Så med det, över till nästa lärdom. Nästa lärdom är att om man mår illa och att äta för mycket socker så kan det hjälpa att ta in lite salt också. Jag brukar ta sådana här små paket man ibland får på restauranger. När jag får sådana över så sparar jag dem. Så tar jag med mig ett par tre sådana på loppen. Det tar en stund innan det hjälper, men det kan verkligen hjälpa. Jag underskattar inte effekten av salt för att chocka systemet och komma tillbaka på banan. Det funkar faktiskt jättebra. Och så här i efterhand kan jag tänka att jag var nog lite dålig denna gången på att variera min näringsplan.
Jag hade fokuserat lite för mycket på kolhydrater per timme snarare än variation och kalorier, vilket är det jag brukar satsa på. För om man fokuserar på kolhydrater så blir det lätt att man fokuserar på söta saker, för det är mest kolhydrater per gram i det. Men på så här långa lopp så behöver man även lite annan näring. Så jag skulle haft mycket mer protein och fett. Och hade jag räknat kalorier istället så hade jag varit mycket mer öppen för det. Sen funkar vingummin bra för mig, för det kan jag alltid trycka i mig några stycken även när jag mår dåligt och inte vill. Men magen behöver något annat också att jobba med. Och kroppen behöver mer än bara det sockret som är i dem. Det är ju bara socker. Så vidare till nästa lärdom. Nästa lärdom tar vi här mitt i natten i Steninge. Att extra batterier slår laddning varje gång. Ja, det här hänger ihop lite med det, att spara batterier när man kan. Men även extra batterier. Det är fantastiskt bra. Kan du hitta prylar som har lång batteritid, där det finns extra batterier att köpa så du kan byta batteri istället för att hålla på och krångla med laddare och powerbank. Visst, jag har ändå med mig en powerbank, men det är framförallt för att ladda min mobil. 100 miles, 30 timmar. Du klarar sig inte alltid min mobil hela vägen. Men jag vill inte behöva krångla och ladda en massa olika batterier och olika utrustning under vägen. På Allans Ultra Beach under natten. Första batteriet i min pannlampa tog slut ganska fort. Jag hade den på max större del av tiden. Så jag bytte batteri, sänkte pannlampan till halva. Och sen började jag krångla med att ladda batteriet i pannlampan och sånt. Men jag insåg ganska snart att jag slösar bara batteri i min powerbank. Och jag hade ju faktiskt en extra pannlampa med extra batteri. Så varför inte använda den då istället för att släppa med den som dödvikt. Så med det tar vi oss över till den sista lärdomen. Nästa lärdom. Ska du igenom Steninge, ta med dig stavar. Så mycket lättare med den utan. Det är ju inte alla lopp som går över Steninge. Men ändå, det här med stavar är värt att fundera igenom innan. Tror jag att jag kommer att använda dem? Och när tänker jag mig i så fall att jag ska använda dem? Om du inte kan komma på något ställe där du ska använda dem så kan man nog lämna dem hemma. Jag såg att de flesta som sprang 100 miles på hubben hade inte stavar. Men jag var ändå rätt glad att jag tog med dem faktiskt. För jag hade tänkt igenom innan. Där det är vad, så är de rätt sköna att ha, att kunna känna sig för var man sätter fötterna. Vattnet är ibland ganska grumligt. Men även i Steningen där de är som ett par extra ben, även några andra klippiga partier, så tycker jag att stavar är rätt skönt att ha. Så det var de lärdomarna jag spelade in under loppet. Ja, jag lärde mig naturligtvis väldigt mycket mer av att springa 100 miles. Och jag tror jag har mycket jag kommer med mig in i Kullamannen 100 miles i november. Och för att hänga med på det så prenumerera om inte du redan gör det. Och se till att även trycka gilla om du tycker om den här typen av videos. Så ska jag se till att försöka göra mer. Skriv gärna en kommentar om dina bästa tips från Ultra. Det behöver inte vara 100 miles. Men det finns ju många tips och tricks där ute. Om vi hjälps åt att dela med oss så tror jag att alla kan lära sig någonting av varandra. Alla sådana här tips passar inte för alla personer. Utan testa på träning. Funkar inte för dig så lägg undan det. Man behöver inte göra som alla andra. Med det sagt, tack för idag. Så ses vi i nästa. Hej då!